Vad är din känsla så här direkt efter segern mot Schweiz? Men det är grymt skönt att ha vunnit en sån här jämn match. Vad säger man till varandra i tredje perioden så där när det står 2-2 och det är tajt där ute? Men det är bara att köra på. Jag tycker vi har spelövertag hela matchen i stort sett, förutom med dem när vi tar utvisningar. Så att, men vi tror på oss själva och vi visste att det skulle komma och vi jobbar på. Hur tycker du din kedja såg ut idag då, jämfört med Danmarks matchen? Men det är tuffare motstånd idag, men jag tycker vi spelar helt okej. Skapar ganska mycket lägen och sådär. Men vi får väl, vi skulle kunna ha gjort något till mål tycker jag. Vad är din bild av Finland då? Jag vet inte, jag har inte sett dem så mycket än så länge. Men de verkar ju förlora två raka matcher där, så de lär ju säkert vara hungriga imorgon och revanschsugna. Är det något man kan utnyttja också, att de befinner sig i ett pressat läge? Jo, men självklart. De kanske är lite mer stressade för att de måste ju vinna nästa match nästan. Så att, jo, men det tycker jag. Du har ju koll på Vesalainen där också från Frölunda-tiden förstås. Hur ska det bli att möta honom då? Ja, det blir grymt kul. Så att, jag får se till att slå honom.